Din dörr, öppna upp och titta på. Gör det verkligen hur många likes man kan få. Gör det så. Gör det så, ja. Öppna upp din dörr, öppna upp och filma på. Gör det verkligen hur många likes man kan få. Vad är det som ligger utanför? Vem är det som mitt vardagsliv förstör? Jag bäst att hålla avstånd, checka i status. Vem ligger här? Bäst att filma allt det här. Låta barnen vara med, kom och titta på den där. Kul att göra något med kidsen, ett liv så familjärt. Och skämt att visa vilken fin medmänniska man är. Jag är empatisk, humanitär, grymt att kunna ta till skrattet. Ja, när man skådar all misär, kan vara en ny karriär. Skapa humoristiska filmklipp på någon utslagen fattig pensionär. Gör det så, ja. Öppna upp din dörr, öppna upp och titta på. Öppna upp och filma på. Gör som Margaux. Gör verkligen hur många likes man kan få. Hoppas detta är vad vi i framtiden kommer att se. På bästa sändningstid på tv, tvättäkta kvalitet. En grym idé, skratta åt det utsatta, vilken given succé. Ser du folket, det skrattar och ler. När en hemlös alkis i trappa faller ner. När en narkoman ger upp och inte pallar mer. Tänk vilket underhållsvärde jag detta skulle ge. Om man hittar en blodig man utanför sin lägenhet, frågan är så, ja, vad bör man göra då? Låt han ligga, tänk på din säkerhet, men filma gärna honom i hemlighet. Låt även barnen känna och se. Sen be om starka råd från din allvetande PT. Men innan du ringer 112, se till att offret har delat din influenserverksamhet. Ja, så. Gör det så, ja. Öppna upp din dörr, öppna upp och titta på. Gör som Marwin. Gör det verkligen hur många likes man kan få. Gör det så. Gör det så, ja. Öppna upp din dörr, öppna upp och filma på. Gör som Marwin. Gör det verkligen hur många likes man kan få på. Vad är det som ligger utanför? Vem är det som mitt vardagsliv förstör? Jag bäst att hålla avstånd, checka i status, så jag inte honom stör. Bättre upp med telefon, filma är något som man bör. Hoppas detta i alla fall till för popularitet och en massa likes.